I min uppväxt fanns det några män i marginalen. Charlie Österman, Tore Salman och Allan Holmqvist. Det var karaktärer man aldrig visste var de skulle ställas ställa till med. Lekte fram sina liv. Dog tidigt. Allan Holmqvist, som man var affärsman det var mättat med respekt, fast ingen visste vad det stod för. Han hade varken butik eller kontor. Idag skulle man säga att Allan var entreprenör i allt som lät sig entrepreneras. En julig dag kom man på oväntat besök i en jättelik segelbåt, närmast en jakt. Nyinhandlad med motordriven jolle. Äntrade bryggan med två damer, en låda champagne och ett antal kassar med ostar, bröd och hummer. En annan julidag, en annan sommar kunde han komma hostande framåt kvällen i en rostig, knappt körbar folkvagn. Insjunken, orakad i flottig kavaj och skrynkliga brallor försökte han beveka farsan att låna honom hundra spänn. Jag minns nästan fysiskt tydligt sommarstugekolonins missundsamma inställsamhet när han intog Melarviken med märkesvaror och fnittrande småfulla med west -kopior. Eller Jonssons och Järvs hånflin när han ledbruten kravlade sig ut ur något som för väldigt länge sedan möjligen kunde ha varit en bil man visste aldrig. En ny sommar innebar en ny Allan. Ingen deras skulle ett ny, den andra förutan. Jag var en gles tonåring och lärde mig älska att aldrig riktigt veta. Vann min första ny på en friska sälta.